Välkommen hit. Tack så mycket. Du, är det sant, bara först, jag fick höra att du tränade i rusningstrafiken i Tokyo, var det? Ja, det stämmer. Det känns inte tryggt. Nej, det är lite speciell historia. Jag flyttade faktiskt hemifrån, från mitt familjehem i Kumla till Japan när jag var 18 år gammal. För att köra bil. Och, det var... Med hela familjen, eller? Nej, själv. Så det var ett stort steg, bara det från början var ju helt galet. Och sen när jag var där så köra bil kan man inte göra hela tiden, utan det är, ibland så går man 2-3 veckor och då är det ingen körning, och då istället får man försöka hitta andra sätt till att träna. Och då kan det vara att man kör simulator, men man måste också hitta andra sätt att köra. Och då kom min manager på den tiden, Kenny Bräck, upp med idén att åk till Tokyo, åk till rusningstrafiken i Tokyo, och så åker du där bara en hel dag och runt och se till att du kör inte i någon annan. Men det kommer träna din split vision, för att när du kör racerbilar i 300 km i timmen, du är hjul i hjul med alla andra bilar. Du ska in till exempel i första kurvan, det kommer 25 bilar. Då gäller det att du har koll på dina millimeter och att du inte kör in i någon. Så då åkte jag till Tokyo, åkte runt här i rusningstrafiken. Jag tror inte det går att hitta så mycket svårare ställen än Tokyo och åka runt i. Och det gick bra, alla överlevde? Ja, jag sitter ju här så det gick bra. Och det är ingen annan vad jag vet som var skadad heller. Alltså Formel 1 är ju, det är väl rätt att säga att det är racingsportens Real Madrid. Ja. Varför är det så attraktivt att få köra det? Det finaste och bästa du kan köra. Så dit alla jobbar mot, men det är ju bara en promille som kommer hela vägen, för att det är i stort sett omöjligt. Så det är ett mål som alla har och en dröm som alla har, men det är väldigt svårt att nå dit. Så för mig så är det att jag lever i min dröm helt enkelt, och det är fantastiskt. Det är ju en typ av bilar som alltså, så vitt jag har förstått så är det en typ av bil. Det är många bilfabriker som gör dem. För de som inte kan något om detta, vad skiljer en Formel 1-bil från en vanlig bil, för exempel? Oj. Ja, först och främst, alla Formel 1-bilar, alla olika team då, som det heter, bygger sina egna bilar. Men sen om du kollar på en Formel 1-bil och jämför med en vanlig bil då på gatan, så är det ju otroligt mycket som är annorlunda. Men i grund och botten så är det en ratt och det är 4 hjul och det är gas och broms. Så det finns likheter också, men det är klart att det går betydligt snabbare med en Formel 1-bil än en Men är det vanlig ratt? Är det sån vanlig? Nej, alltså vi har ju, som idag i Formel 1 så är rattarna väldigt, väldigt avancerade. Så på min ratt så är det ungefär, jag tror det är 12 olika roterare. Och på de roterarna finns det ungefär, jag tror 12 eller 14 lägen. Och sen är det ungefär 30 olika knappar. Så det är allt som sitter på ratten. Så har du en display då. Och medan du kör i 300-350 km i timmen så har du 300-350 ungefär. Så har du ingenjörer som sitter inne i depån och som har live-uppdateringar från bilen och läser av hur motorn, hur batteriet, allt på bilen, hur det fungerar och ger dig feedback. Så hela tiden medan jag kör så hör jag sock 8, diff 4, energi 3. Och då måste jag då... För du har radiokommunikation? Ja, exakt. Jag har radio. Så först och främst så när jag hör de här meddelandena så det måste ske så snabbt som möjligt. Men problemet är att ibland så är det någon som är precis i min växellåda och precis framför mig. Och det går rätt så snabbt. Och då liksom kolla ner och försöka, vart var den där knappen nu igen? Man har inte jättemycket tid. Så det gäller att kunna det här multitasking ni måste väl träna, alltså sitter du i simulator håller på och kör de här barn, eller hur tränar du på det liksom? Man tränar rätt så mycket i simulator för att kunna de här grejerna. Ja, man gör det. Och sen har vi ju oftast innan jag kör så tar man med sig ratten till hotellrummet. Så kan du sitta och liksom snappa på kvällen och grejer. Men du må ju vara väldigt, väldigt kvick i reaktionerna dina. Ja. Så du är väldigt kvick i huvudet då. Ja, du måste ju vara det. Exakt. För att det blir oftast när man kör och i ett race så har du inte tid att tänka. Utan allting går ju på känsla och på reaktioner. Så. Ligger du och kör? Ja, fötterna är ungefär samma höjd som bröstkorgen. Oj. Och hur långt från asfalten? Ja, någon decimeter. Eller 2 kanske. Vad häftigt. Vad härligt. Ja, det är kul, eller? Vet du vad? Jag bara beundrar dig. Att du klarar, för jag är så rädd för fart i bil. Och nu då jag drog från Kinshasa
så var vi lite försinkat till flygplatsen och vi blev stående fast i en kö. Och min hjälper sa till mig, ska vi ta motorcykel för det är sån motorcykeltaxi där. Och jag klingade mig, då hade jag satt bak och så hade jag ett skärf runt halsen så jag var där och så jag inte kunde si något var gång. Jag syntes att det gick för fort för det var mörkt och det var regn och det var vandplaning så tryckte jag han sån i magen. Men det hjälpte inte. Men det gick bra? Jag kom fram och jag var väldigt våt men jag kom fram i tid. Men om du i fjol hade haft, alltså Lewis Hamilton var vinnaren i bästa Formel 1-föraren i fjol. Om du hade haft hans bil, hade du vunnit då? Ja, det kom 1 eller 2 för den bilen var så pass bra. Absolut. Så det är utstyret som gäller här? Ja, men i Formel 1 så gäller det att du har rätt material, men du måste jobba det till så att du kommer till rätt material. Jag började förra året i det sämsta teamet i Formel 1, det minsta teamet i Formel 1, och nu har jag jobbat mig upp då efter ett tufft första år och kommit till ett lite bättre team, men det är en av de minsta teamen. Så man får liksom jobba sig upp, imponera på folk i branschen och så liksom klättra upp. Så förhoppningsvis om några år så sitter jag i en position där jag har materialet till att vinna. Ja, så det betyder att man må ha material, men man må vara bra på att köra. Alltså du kan inte sätta Morgan i Lewis Hamiltons bil. Men nu vet jag inte Morgan, han kanske är en fantom bakom ratten, det vet man ju inte. Jag är ju det är ju så. Ja. Jag var väldigt fördomsfull nu. Ja, det var du väldigt faktiskt. Ja, det är mitt kroppsspråk kanske. Det är... Du, man har ju en stallkamrat. Har jag förstått. Man är 2 som jobbar ihop på ett sätt. Fast hur mycket kamrat är man egentligen? För man kör ju mot varandra också. Yes. Stallkamrat är en svår relation alltid. För stallkamraten är den som du för det första alltid måste slå. För det är den enda som har samma material som dig. Så han är den som alla jämför med. Men han är också den enda som du måste samarbeta med för att vinna för dig båda då. För att om du jobbar bra tillsammans så utvecklar du bilen snabbare och då kommer båda 2 kunna slåss om bättre placeringar. Så det är en jättesvår relation att avvärja hur mycket ska jag kunna samarbeta med han och hur mycket måste jag vara liksom, konkurrent med han. Det är en svår situation. Så, ja, för det är en person du inte litar 100% på. Nej, det går inte riktigt att göra det. Utan du får ge han, eller du kommer alltid diskutera mycket med han, men du kommer ju inte berätta att i den här kurvan så kör så här. Det är perfekt. Men vill du säga att ni är förtroliga? Nej, men man får ta det med en nypa salt. Men är det så att stallchefen kan säga så här: "Nej, Marcus, lugna ner dig. För han den andra killen ska vinna." Kan Det kan bli så, men oftast i sådana fall så är det en situation att säga att 2 stall har varsin förare som slåss om VM. Och så har de 2 andra förare som inte är med i VM-fighten och det är sista race på säsongen. Och då kommer såklart den som är inte med i VM-fighten får kanske flytta på sig för den andra. Det händer ju. Men är det i början på säsongen eller mitten på säsongen så då händer inte det. Då racear vi. Men du, har du någon varit svårt på riktigt med en stallkamera? Ja, det har det. Vad hände då? Kan du berätta? Det var några år sedan jag körde GP2-klassen under Formel 1 och jag fick en teamkamrat som heter Sam Bird, en engelsman. Och vi hade lite svårt att komma överens. Och det var en väldigt konkurrenssituation och vi kunde inte riktigt samarbeta och det funkar helt enkelt inte mellan oss. Och sen kom vi till Monaco som var ungefär i mitten på säsongen. Och då nådde allt sin topp på något sätt. Och utav 3 av 4 gånger vi var på banan, det är träning, kval och sen 2 race i GP2. Jag tror att både träning och kval och första racet så körde vi ihop med varandra och fick byta. Och det är väldigt viktigt att för det är bilen. Ja, alltså teamchefen var inte jättenöjd med oss. Men vems fel var det? Ja, självklart var det hans fel. Ja, självklart. Det är det. Konflikthantering. Allt den andres fel. Men den bilen du kör nu, som är blå och gul. Ja, fantastiskt, det är det inte. Är den skulle du kunna vinna i den bilen? Nej, det tror jag inte. Nu har vi bara kört första testerna så det är nästan omöjligt att säga, men Sauber som teamet heter, förra året så hade de sitt sämsta år i Formel 1. Tog inga poäng. Poäng måste det bli topp 10 för att ta. Så det är inte rimligt att tro att de redan i år ska kunna vara med och slåss om vinster, utan vi har som mål att försöka slåss om topp 10 placeringar, poängplaceringar. Men kollar du tillbaka 2-3 år så var Sauber med och tog pallplaceringar istället. Så det går ju upp och ner, men som sagt för oss så är först och främst målet att försöka ta poäng. Vi börjar där. Det är en seger i sig själv.
Ja, men exakt. För oss så är det en seger att ta poäng. Och som sagt, de gjorde inte det någon gång under förra året, så det vore bra att börja med det så snabbt som möjligt. Marcus, tack för att du kom hit idag. Tack själv.